Jag heter Mikael Strandberg och jag tillbringade en stor del av de senaste åren i Jemen och blev naturligtvis då intresserad av Mellanöstern. Och när jag kom hem hörde jag talas om det här centret för Mellanösternstudier i Lund. Och det gjorde mig väldigt intresserad och jag undrade direkt, vad håller de på med då? Och vad är det de egentligen vill säga? Så då bestämde jag mig, nu åker jag till Lund, slår upp tältet i deras trädgård och ägnar mycket tid åt att ta reda på vad det är de vill. Så nu är jag här och det här är Centret för Mellanösternstudier. Och jag beger mig nu in på en lång resa för att ta reda på vad är det de egentligen vill göra med centret och vilka är det?